Det går rykten om dig. Om dig och din son. Jag kom på Christian att sälja droger. Han fick 2 års fängelse. Jag skulle inte tveka att göra det igen. Vad helvete? Sven. Så länge han inte ger dem den information som de är ute efter så lever han. Jag måste veta om du är kapabel att arbeta med det här. Det kommer bara sluta på ett sätt. Alla dör.